Oh, hej, jag är Tiu Kurasanen från Duroy. Duroy är en partiaffär i Finland som är specialiserad med borstar, penslar och kosmetikaccessoarer. Vi har många olika sorter. Om någonting inte finns så skaffar vi. Vi säljer till professionella kosmetologer, makeupartister, också till butikerna och till varuhus. Vi har jättefina specialprodukter till ögonbrynen, till ögonfransar, till hud, till mask. Och de är äkta hår eller syntetiskt. Det beror på om man använder det till kremiga färger eller till puderfärger. Vera har hemskt många små penslar i handen nu. Och ju mindre penslarna är, desto viktigare är de. Stålspateln som man kan ta kosmetik av burkarna så att det är hygieniskt. Syntetiskt ögonfransborste. Spiralborsten som är bäst till ögonbrynen. Och sen en liten sned mordborste till ögonbrynen. Och så till eyeliner och under ögonen. Och sen hon har en vass spikig kam till ögonfransarna av metall. Och den är mycket bättre än plastkammarna. Här i Sverige har vi märkt att det finns inte så många specialpenslar som kosmetologerna använder. Ni behöver fina ögonfranskammar, ögonfransborstar och alla sorters pincetter.